Ja, åtta varv har vi att se fram emot i detta första kvalit för klass Mikron. Nummer åtta, Scott Kin Lindblom. Längst fram i målsposition, vi är klara för att dra startflaggen och racet är igång. Och Scott, han tar hand om ledningen där bakom då, ut som tvåa, Alexia Danielsson, Melvin Kalustian. Hård körning här genom de inledande svängarna. Det ser ut att vara då Alexia på en... Det är Melvin Kalustian på en andra plats och Alexia Danielsson därefter då på en tredje. Gustav Roininen sen då på en fjärde plats. En liten lucka sen har skapats ner till femte platsen. Strax då det första varvet avverkat. Scott Kin Lindblom med en halv kartlängds marginal ungefär längst fram i täten. Till att börja med då genom sista svängen och ut nu på start- och målrakan. Första varvet då avverkat. Scott Kin Lindblom tätt följd då på en andra plats av... Det är... Melvin Kalustian och sen är det Alexia Danielsson då på en tredje. Vi har Axel Palmgren därefter då som fyra. Gustav Roininen på en femte. Filip Jansson sexa och Noel Sundberg, årets totalsegrare i raketcup i klass mikro. Noel Sundberg här på en sjunde plats och så följs han då av Ludvig Gustafsson på en åttonde och Jonathan Landström därefter på en nionde. Sen har vi en liten lucka ner till Matilda Tigerman, start nummer två, som är på en tionde plats. Strax då det andra varvet som ska ta sin början och de två i täten har alltjämt en lucka ner till de övriga. Det är Scott Kin Lindblom och Melvin Kalustian, etta och tvåa. Därefter då Alexia Danielsson på en tredje plats. Vi har som fyra därefter då Axel Palmgren. Och sen följs han då på en femte av Gustav Roininen. Hårt uppvaktad här av Filip Jansson som i hårnålen kan ha slagläge för att försöka gå upp och utmana. Kommer inte tillräckligt nära utan ställningen de två emellan alltjämt densamma. I detta första kvalit klass mikro där vi har Scott Kin Lindblom i ledningen. Tätt följd då av Melvin Kalustian på en andra plats. En liten lucka sen ner till tredje placerade Alexia Danielsson. Och sen är det skiftet på gång här vad gäller fjärde platsen. Det är Gustav Roininen som tar sig förbi då Axel Palmgren. Och går upp här då på en fjärde plats. Genom sista svängen nu och på start- och målrakan längst fram i ledningen. Scott Kin Lindblom följd av Melvin Kalustian. Det tredje varvet tar sin början. Danielsson därefter på en tredje plats och därefter är det fem stycken förare som gör upp då om fjärdeplatsen i detta nu då. Det är Axel Palmgren som tar sig förbi här Gustav Roininen. Och det är Gustav Roininen som tar sig förbi Axel Palmgren och upp en placering då vad gäller fjärdeplatsen. Det är hård körning mellan de här förarna. Det är Axel Palmgren, det är Gustav Roininen. Det är därefter också Filip Jansson, Noel Sundberg och Ludvig Gustafsson. Sen är det en liten lucka ner till Jonathan Landström och sen därefter Matilda Tigerman. Täten då genom sista svängen och ut på start- och målrakan. Ett nytt varv tar sin början för Scott Kin Lindblom i ledningen. Det är det inte längre utan det är Melvin Kalustian numera i ledningen. Scott Kin Lindblom då på en andra plats och därefter alltjämt då Alexia Danielsson på en tredje. Lucka sen då ner till fjärdeplatsen. Axel Palmgren tätt följd av Filip Jansson nu på en femte och Noel Sundberg därefter då på en sjätte plats. Som sjua därefter då har vi Gustav Roininen och sen Ludvig Gustafsson då på en åttonde. Strax då här genom de avslutande svängarna innan det att femte varvet ska ta sin början, vilket betyder att tre varv nu återstår av detta första kvalit klass mikro. Och vad beträffar ledningen så är det på första plats Melvin Kalustian. Tätt följd då av Scott Kin Lindblom på en annan plats. Alexia Danielsson är trea. Fjärde platsen där bakom det är då
Filip Jansson, och sen hård körning om femteplatsen mellan Axel Palmgren och Gustav Roininen. Kommer sida vid sida här in i hårnålen, Axel Palmgren och Gustav Roininen. Det ser ut att vara då Gustav Roininen just nu på en femteplats. Filip Jansson har fått en liten lucka på fjärde ner till Gustav på en femte. Axel Palmgren därefter då som sexa, Noel Sundberg sjua och Ludvig Gustafsson då på en åttonde plats. På väg här nu genom sista svängarna innan det att sjätte varvet ska ta sin början, vilket betyder att två varv nu återstår. Fortsatt då Melvin Kalustian i ledningen, men här har Scott Kin Lindblom en bra möjlighet att gå upp. Jens Hirsch kommer sida vid sida in i första svängen. Melvin Kalustian, Scott Kin Lindblom. Scott Kin Lindblom håller i då här på ytan, laddar för att försöka gå förbi och lyckas Svensson är också med detta. Scott Kin Lindblom alltjämt då kvar på en andra plats. Det är Melvin Kalustian i ledningen. Scott Kin Lindblom då som tvåa, där bakom Alexia Danielsson på en tredje. Filip Jansson följer som fyra. Femma är Gustav Roininen och sexa nu Noel Sundberg. Petat då ner Axel Palmgren här till en sjunde plats, och som åtta därefter då, där har vi Ludvig Gustafsson på väg här nu genom sista svängarna innan det att nytt varv ska ta sin början. Tätt duon då sida vid sida här, och fortsatt då Melvin Kalustian i ledningen. Tätt följd då av Scott Kin Lindblom ute nu här på det sista varvet. Scott Kin Lindblom går upp igen, ser det så, de kommer sida vid sida in i första svängen. Melvin Kalustian, Scott Kin Lindblom. Scott håller i på ytten, laddar för att försöka ta sig förbi hårnålen. Scott Kin Lindblom öppnar upp möjligheten där också för Alexia Danielsson som har kommit helt i kapp där bakom på tredje platsen. I utgången av hårnålen då Melvin Kalustian upp jämsides med Scott Kin Lindblom som har tagit över ledningen här på det sista varvet. Scott Kin Lindblom följd då av Melvin Kalustian, och på en tredje plats därefter Alexia Danielsson. Stor lucka sen ner till fjärdeplacerade Filip Jansson. Femma Gustav Roininen och sexa Axel Palmgren. Målflaggan är framtagen och vi har Scott Kin Lindblom i ledningen då. Melvin Kalustian, ska han få möjligheten att kunna svara här då i sista svängarna? Det här har Scott Kin Lindblom då under kontroll. Sista kurvan är passerad. Målflaggan framtagen. Scott Kin Lindblom i mål som segrare. Andra platsen då, den gick till Melvin Kalustian, tredje blev Alexia Danielsson. Fjärde platsen till Filip Jansson, och sen fick vi i mål på en femte plats Gustav Roininen. Sexa Axel Palmgren, sjua Noel Sundberg, åtta Ludvig Gustafsson. Nionde blev Jonathan Landström och tionde platsen gick till Matilda Tigerman. Elva därefter, det blev Kasper Majewski. Tolfte platsen till Emily Tigerman. Sen får vi i mål på en trettonde. Nathalie Landgren på en tolfte. Emily Tigerman på en trettonde. William Grenberg är 14 och Oskar Wik på en femtonde plats.